Ja, ska vi köra igång då? Välkomna till den här lilla dragningen kring Google Glass. Vi ska prata lite grann om våra tidiga insikter och lärdomar från att ha lekt med de här i en dryg vecka ungefär har vi haft dem. Och även hunnit göra en första app som vi tänkte visa. Spoon först. Vi är en content marketingbyrå som vi heter. Finns i Stockholm och Helsingfors och Malmö och Göteborg. Vi som är här, vi jobbar en del med de digitala utvecklingsprojekten. Och det här med att vi håller på med Google Glass, det är väl egentligen en del av vår labbverksamhet som vi försöker ha. Och vi vill säga det, vi kan börja med att säga att vi har liksom, det här blir väldigt improviserat. Vi har liksom inte hunnit göra någon superduper grym presentation på det här. Och tekniken som sådan är väldigt basic än så länge. Det här är version 1 av den här Google Glass som vi tänkte visa här idag. Ja. Vi börjar väl va? Ja. Och prata lite om vad Google Glass inte är. Eller vad det är. Har ni sagt vad ni heter? Ni får. Ja, vi har det stod Henrik, Björn och Sebastian här. De kommer att prata lite om lott. Nej. Precis. Så det här är en skärmdump från appen som vi satt och gjorde här i torsdags fredags. Med augmented reality. Nej, det är det inte. Det här är den bilden som många får kanske när man börjar prata om Google Glasses och vad man kan göra och folk får idéer på att man kan ha så här, förstärkt verklighet med massa overlays och information och 3D-animeringar som ligger på den världen man upplever eller går omkring i. Men ni kommer se strax att i det som vi rör oss med. Det är en liten skärm. Okay. Det var det du sa till mig. Va? Ja, okej. Okay. Yes. Om man tänker sig att man har ett helt synfält, så här, man har ju nästan 180 grader. Så sitter det en liten skärm strax ovanför ögonen här uppe, som är ungefär så stor. I text så kanske det får plats en 5-6 rader läsbar text. Så att än så länge så är det här väldigt, väldigt tidig teknik som begränsar vad man kan göra med det. Ja. Ska vi visa lite på ett par exempelområden kanske? Där vi tror att det i framtiden kanske kan finnas användning för den här typen av enheter. Mm. Men vi börjar med att visa lite filmer som vi har spelat in. När vi tycker att de har hjälpt oss. Precis. Det som finns i de här då. Vi kan ju vänta lite så kan vi börja med att bara förklara vad de olika sakerna gör. Det som finns på ett sådant här Google Glass, det är en skärm som sitter här. Som via en spegel speglar in bilden så att du kan se den framför ögat här. Så den skärmen skickar bilden så här. Här framme sitter en kamera som du kan filma och ta kort med. Inte jättemånga megapixlar på den. Kanske inte spesen. Nej. Det är helt intressant med den här kameran för att mycket av intresset som uppstått och kontroverserna som uppstått kring de här i USA är just att det sitter en kamera uppe i ansiktet som man inte vet om den är på eller av. Så den har blivit väldigt uppmärksammad trots att det är en ganska enkel liten sak. Så i princip det som sitter här, det är ju bara en väldigt, väldigt enkel mobiltelefon. Eller så. Den har inte ens någon 3G i sig utan den har bara Bluetooth och Wi-Fi. Enda sättet att koppla upp sig. Den har en on-off-knapp här. Den har en liten sensor på insidan som man kan använda för att den läser av om ögat är öppet eller stängt. Som man kan använda för att blinka så här om man vill ta kort. Sitter en knapp här uppe om man vill ta ett kort snabbt. Så man trycker ner den. Så nu tog jag en bild på er. Man kan hålla ner den i ett par sekunder så börjar den filma. Så
Ser du den här bilden nu igen eller? Nej. Som standard är den inställd på 10 sekunders filmtid. Så. Men de här, vad har man de här till då? Så som vi har den här, de här två veckorna vi har testat dem, så har vi försökt komma fram till vad man kan använda ett par sådana här till. Och det är väl framförallt situationer där man behöver händerna fria. Till exempel ta kort eller filma när man håller på med någonting annat. Så vi gjorde några filmer här. Det första är när jag var ute och skulle lära min dotter cykla. Ja, kör. Cyklar du själv nu? Ja. Så, då springer jag så här efter och så säger jag okej, Glass, record the video. Samtidigt som jag så här, det hade jag aldrig kunnat göra på det sättet annars. Det finns, jag gör massa såna här filmer. Igår så var jag och Björn och några till med och spelade en beachvolleyturnering i Nordstan. Inte om de var där och hejade på oss, men vi vann inte. Vi vann 4 av 5 matcher. Ja. Och då testade vi såklart att... Och... Obehörig personal och spelare lämnar banan med avstånd. Det är okej för alla spelare att chilla lite grann här nere vid vansinne med läktaren. Precis. Så det är ju några, alltså det här med att filma och ta kort, det är ju såklart ett stort användningsområde för det här. Det går ju att dela de här bilderna direkt till Facebook och Twitter och alla möjliga ställen och skicka via meddelanden också. Så, alla de grundfunktionerna finns ju. Det krävs då att du har uppkoppling, vilket du måste ha, om du inte är på ett wifi så måste du ha kopplat ihop dig med Bluetooth till din mobiltelefon. Så att man kan skicka det live. Så det, de möjligheterna finns såklart. Men sen om man ska fundera lite på vad man kan ha dem till för övrigt, så är det ju till exempel laga mat, alltså receptappar. Där man har, man slipper stå med sin iPad mitt i matlagningen och sådär. All typ av navigation, till exempel om man är på sjön och vill hålla på med ett sjökort och inte en sån iPad med karta, utan man kan ha kartan så här, och man kan se sig omkring och se vad grunden är och sådär. Vi hade lite andra idéer också. Ja, till exempel nu, ett talarstöd när man har en presentation. Så kan man ha antingen bara nyckelord som kommer här som känner av när man säger ett nyckelord, så kommer man till nästa slide och sådär. Spel, såklart. Kommer säkert komma väldigt många olika varianter. Det finns mycket appar redan kring, alltså för kirurger och läkare, de håller reda på journaler och alltså använder för att ha förstärkt information då, i samband med sina ronder eller i samband med operationer till exempel. Vad finns det mer? Vi tar nästa bild kanske? Det finns inte jättemånga appar idag, men det som man kan tänka sig, det börjar ju dyka upp. Så det är fortfarande early days, så att mycket av det här får man liksom installera via terminalen och sitta och så det finns ingen riktigt bra app store än för hemmagjorda appar. Så. Hur får man in apparna i glasögon? Det finns ju en uppsättning appar som liksom ligger i molnet som Google har på sin sida, som man egentligen bara kan slå på, typ Twitter, Facebook och sådär. Då går du bara in på en hemsida eller i mobiltelefonen och sätter på Twitter. Så skriver du in ditt lösenord där och sen så... appar som du måste ladda ner har vi gjort i alla fall via kabel och via terminalen. Alltså man laddar ner. Jag har dratt ner Android Development Kit och den vägen du går över. Att göra appar till den här kan man göra på lite olika sätt. Android är en väg att gå
Men det har även kommit ett glass development kit som man kan använda om man vill. Så Det var väl det om det, va? Ja, nu tog jag, ska vi se. Nu ska vi visa dem här lite grann. Ja, ska vi, det? Nej. Ska vi göra det nu eller vi gör det lite senare? Ja. Först så kan vi bara berätta lite om kortfattat vad vi har kommit fram till under den här veckan som vi har haft dem. Och det är att det är ett helt nytt sätt att interagera med en device. Det är, man använder olika typer av input. Man använder, dels kan man blinka, man pratar, man rör på huvudet. Vilket såklart ställer krav på den utvecklare som tänker sig jobba med den här typen av produkter. Som det är nu så är det i alla fall initialt, det är svårt att få en överblick. Veta var man är i systemet. Det finns ingen visuell överblick som i en iPhone eller i en surfplatta eller på en dator, utan man vet hur man tar sig tillbaka, men man vet inte riktigt var man är någonstans. Det är också någonting som man måste ha med sig när man tar fram applikationer. Ja, det där har vi redan sagt. Och det som vi väl har kommit fram till på något sätt, det är att man får fokus på icke-störande information. När man behöver det så ska informationen finnas tillgänglig. Det, när man har på sig glasögonen så länge det inte, efter ett tag så vänjer man sig så att man tänker inte på att man har dem. Och framförallt inte när det inte visas någon information i den här lilla rutan, men så fort det kommer upp där så då söker sig ögonen automatiskt dit och man tittar. Och då kan det vara ett chattmeddelande eller det kan vara en tweet eller vad som helst. Jag kan också säga tillägga att i och med att sättet att interagera med de här glasögonen, det ser ganska dumt ut om man befinner sig bland folk. Så ska man designa en applikation och inte se ut som en idiot när man använder den, så gäller det att hålla ner antalet interaktioner och stilla att appen själv visar den informationen man kan tänkas behöva. Så att man inte behöver slå och skaka på huvudet och blinka hela tiden. Det kan bli lite pinsamt. Det är lite som när hänsyn blev populär för 15 år sedan. Man reagerade på när folk gick och pratade för sig själva. Nu kommer folk stå och nicka så här lite för sig själva istället. Och rent hur man designar appar så finns det, jag tror väl att det är Google som har tagit fram det här. Det finns 6 stycken templates som är lätta att använda sig av. Det är helt enkelt det här man har att välja på om man vill göra det lätt för sig. Vi ska se här lite. Vi har inte valt den här vägen när vi gör kvarna. Vad sa du? Och det här är något slags best practice för hur man bör bygga upp appen. Man har utrymme längs kanterna. Något slags meny eller huvudinnehåll i den vänstra delen där, den lite blåmarkerade. Och så visar man själva innehållet i den högra röda delen. Och ett exempel på hur det skulle kunna se ut är så här. Att man vet information om det här flyget som man ska med. Yes, ska vi prata lite om den appen som vi Ja, precis. Eller ska vi visa lite. Så, vi har försökt och kämpat lite för att kunna skärmdela då, för att få den här skärmen så att ni kan se den. Så att i princip så slutar det funka nu. Ja. Pratar du lite. Så vi Bluetooth kopplar glasögonen med telefonen och så finns det i Glass-appen på iPhonen finns det en screencast-funktion så att man kan se vad som syns i, alltså en spegling av det här. Och sen så delar vi iPhone-bilden med er egentligen, så som vi har kopplat upp det här. Jag kan gå in vidare på att om du behöver du tid. Att, eftersom den där bilden, när vi roterar iPhonen så roteras inte bilden. Så har Björn fått göra ett extra litet fulhack med en app som heter Reflektor där vi vrider skärmen så att ni slipper sitta så här nu och titta på det. Hur går det? Det går så där.
Men om man redan har någon form av befintlig tjänst eller någonting som man tycker att men det är, jag vill bara ha en viss del av information, att detta är ett ytterligare komplement, liksom en liten pusselbit i det här. Hur enkelt är det då, eller svårt är det att jacka in det? Alltså faktum är att det är väldigt lätt att göra appar, och det hänger väl ihop med, alltså om man följer de här enkla guidelinesen så är det ju inte så mycket du kan göra. Men kan jag ha, om jag har gjort typ exempelvis en HTML5-app, kan jag bara liksom kan jag använda den och köra den på det, eller måste jag liksom börja om från början och göra en glassversion? Ja, tänk snarare att du måste ta en del av informationen och lyfta ut och lägga i ett eget, en egen view. Alltså ta New York Times-appen till exempel. Det skulle vara jättelätt för dem att bara ta någon av deras olika vyer de har och trycka in i det här skärmformatet. Men det blir alldeles för långt att läsa. Så att det de har gjort är att det är en tweet lång, alltså det är typ det är några rader med en headline och en bild med en nyhet från New York Times som du får upp. Och det finns ingen sätt att läsa den texten, utan det du gör är att du kan få den uppläst, alltså hela artikeln. Den du kan läsa är som en tweet ungefär. Så har de valt att göra det, för att det finns liksom inget sätt att läsa mer än liksom ett par hundra tecken långa meddelanden utan att sätta dig och börja så här scrolla eller röra på huvudet eller liksom sådär. Då får man tänka på det när man designar sin tjänst eller sin Google Glass-version av den tjänsten man har. Man kan säga också att än så länge så är ju Glass är mer ett komplement till telefonen än en självständig enhet. Det är som de här smarta klockorna, att man måste ha en telefon som liksom som är själva navet. Mm. På samma sätt kan man tänka med glassappar, att du har kanske all fullständig information i telefonen, men glasögonen funkar som en extra liten skärm där det dyker upp vissa saker som är relevanta på stunden. Framförallt det som är intressant nu är ju den här snabbläsar-appen som helt klart är tänkt för glass snarare än något annan device. Det, för det finns genom att man ser en bokstav i taget men jävligt snabbt. Mm. Men det är klart att man inte kommer sitta och sova med telefonen, men däremot i alla små skärmar. Mm. Tänk på den läsarkopplet på 150 olika minuter. Ja, precis. Mm. Ja. Det är early days fortfarande, och man får väl liksom prova sig fram vad som faktiskt funkar i den här typen av skärmar. Och sen så är det väl inte så långt på tills det kommer linser också. Då får du ett helt annat synfält. Alltså nu sitter vi och designar för kanske en femtiondel av ditt synfält. Det blir väldigt, väldigt litet. Så sitter du ute och läser en bok eller en tidning, då har du ju ändå en ganska stor del av ditt synfält där du har möjlighet att läsa. Men börjar man stoppa linser i ögonen, då får du ju mycket större yta som du kan ha. Men påminnelsefunktionen känns som en jättebra grej. Ja, precis. Och som du sa med träningsgrejer, alltså det finns ju såna här appar där du, om du är ute och springer, och så kan du få dina stats, liksom, alltså kilometertider och hur långt du har sprungit och såna grejer kan du få. Men då får du ju dem liksom som sockrens appar, tror jag. Det är också lite nya dimensioner till man testar gränssnitt och sådär. Där är det nog gott att köra en sån snabbläsningsapp, men då blir det ju, du kan inte göra samtidigt som du kör bil. Eller kanske knappt samtidigt som du promenerar, för att du måste liksom processa den informationen. Mm. Det gäller ju inte att störa användarna alldeles för mycket heller. Det där är ju liksom, det är en helt ny dimension av att testa. För att det blir så avbryten av att du liksom dyker upp något i synfältet. Så man kan inte blunda bort det. Då får man ha en scanning framåt. Så att man kan ha. Ja, precis. Men även om det bara är lite här uppe i periferin så här, så jag har ju provat att köra och ta kort och sådär. Och det är inte jättebra. Alltså man tappar ju liksom fokus på... Det är inte att göra med att titta när man kör heller. Nej, exakt. Men det är ju, alltså, telefonen så här är ju sämre. Men, vi tittar ju längre tid bort från vägen. Oj, snyggt. Cool! Yes. Nice. Rundgång kanske. Ja, du hade... Jag tänkte att det måste vara väldigt bra för folk som har handikapp eller lite, och svårt att använda fingrar och sådär med navigering eller på telefon sådär, att kunna använda. Ja, precis. Det kan man ju absolut tänka sig. Det kommer väl dröja några år, sen så har vi en hel uppsjö med appar och Angry Birds-varianter och liknande för den här världen. Liksom.
Ja. Jag testade i somras. Jag åkte till Gagnef bara för att testa. Och det som slog mig var just att glass är ju den intressanta delen, att det lägger egentligen ett informationslager, tanken att lägga ett informationslager ovanför verkligheten. Gentemot, vad heter de här? Oculus Rift, som är ju egentligen att digitalisera verkligheten. Och det är väldigt, det, ja, men den första bilden var ju, man har egentligen tänkt Oculus Rift, men tänker att så här kommer Google Glass vara, men det kommer inte ens vara intressant med den devicen. Och det är ju någonstans att vi går från att en device ska klara allting till att vi kommer ha flera olika delar som gör olika funktioner för oss. Mm. Och det är viktigt när man tänker i hela glassutvecklingen. Ja. Att det är en väldigt ganska specifik beteendefunktion man Google håller på att sätta på våra ögon. Precis. Sen så det finns ju ett rykte också som är det här att Googles syfte är att mäta ögonrörelser för att kunna sälja annonser utifrån vad du har tittat på. Mm. Ja, det är myt kanske. Ja, precis. Hur går det för oss? Vi tar några frågor till. Nu har det ju gått 20 minuter. Vi ber om ursäkt för att tekniken strular. Vi har ändå lagt kanske en timme innan här bara för att få det att koppla ihop sig. Men om det är någon som vill, vi fortsätter det här lite och koppla ihop tekniken. Så kan ni väl hänga kvar. Och är det någon som vill testa så får ni väl. Ja. Tänkte bara innan ni börjar testa då, så är det så här att ni såg förut så hur grundbilden ser ut. Då står det så här OK Glass. Så man säger det så kan man sedan säga take a picture. Så tar den en bild. Då kan man säga OK Glass. Send it to Chris Gimoll, min bror. För en massa roliga bilder. Jag tror du är det. Nu kör vi. Ja. Nu kör vi. Nu kommer, som Henrik har på videoläget nu, så kommer det gå väldigt segt som du går ur det. Mm. Så i grunden så är det så här att man kan, alltså de vilar, skärmen är släckt. I vanliga fall, och du kan aktivera den genom att trycka en gång här, det är en touchpad här på sidan. Så. Och då kommer man till en grundmeny som ser ut så här. Som jag kan visa då, OK Glass, record a video. Och nu är det inte glasögonen spelat, det ser väldigt hackigt ut, utan det är att allting går via en iPhone 4. OK Glass, share with YouTube Public. Ja. Det var det. Det var det. Jag ser om man kan bara spela det. Ser ni någonting? Mm. Yes. Man kan också, om man har dem på sig och så här, till exempel om man ska lära sin dotter att cykla, så kan man sätta på dem genom att göra så. 30 grader så här, så det räcker med en liten så här. Och så kan man säga då så kan man ställa in så att den tar ett kort när man blinkar med ögat så här.
med skärpa och sånt, om du måste blinka med ögat så kan du röra huvudet och blir bilden suddig då? Ja. Yes. Va? Henrik, en fråga där. Ja, förlåt. Hur känns det för din röst? Jag menar, om det kommer en kille på din dig. Eller vi sitter ofta lite bredvid varandra. Prova. Potential of practical jokes är ju ganska stor. Okej, Glass. Take a picture of this handsome man. Kan du ställa ta dig en liten selfie? Jag kan skicka den till dig sen. Men nysystemet är lite klurigt. Om man bläddrar framåt här så ser man en history på sin timeline. Med risk för att det är lite allt möjligt här. Så går man liksom bakåt. Björn Jansson, test. Så här har jag ställt in och sett att jag får upp mina... Det är egentligen Gmail-chatten som kommer upp här, eller Google Hangouts, från mina favoritvänner, typ Björn. Det här är ett inkommande samtal. Jag tror att det går att ringa så här, eller hur? Ja. Ska jag göra det? Nej, det är din... Här är New York Times tre nyheter från, som de skickar ut då för tre timmar sedan. Jag klickar en gång. Det här strecket här nere som ni såg, det indikerar liksom hur många stories det är i den här, hur många kort det är i den här serien. Så ungefär så här mycket får det plats på en skärm. Björn? Ser du någonting? Ja. Jaha. Så att de använder bildbakgrunder ibland och så tar de en rubrik. Jag vet inte exakt hur de jobbar med det här, om det är någon som sitter och manuellt skriver de här för Google Glass. Det var en väldigt, väldigt tidig app som New York Times gjorde tillsammans med Google, som att de släppte det, så det var, kan vara så att de sitter och gör det här manuellt. Read aloud, då läser den. Nu kommer till mig här. Var ni någonting? Ja. Ja. Var sitter högtalaren? Den sitter här. Och det här är också lite roligt för att det sitter en liten grej som det står Glass på. Och det är en sån här bonljud. Alltså trycker mot kraniet för att man ska höra. Det är tvåan som kommer med hörlurarna. Ja, jag hör. Ja. Fast de var extremt fula, hörlurarna, så jag inte använder dem. Var de bekväma? Nej, jag hör inte, nej. Är det en input på sidan där också? Eller hur är det? Ja, det här är en touchpad, så att jag kan gå framåt så här, bläddra. Eller bakåt, alltså framåt, bakåt. Om jag vill liksom quitta eller cancel, så drar jag ner så här. Då backar jag tillbaka ett steg i menyn. Och drar jag ett steg till så stängs den av. Så jag sätter på den nu så är jag på grundskärmen. Härifrån kan jag, om jag går hit så har jag settings. Trycker då, ser jag att jag är uppkopplad till Björns iPhone på Wi-Fi och Bluetooth. Och här står det mycket. Wink for picture, det är att man blinkar. På. Det är lite lurigt faktiskt, för att ibland så tar den bilder utan att man tänker på det. och sen så har jag satt på det här då, att den, om jag gör så här med huvudet så sätts den på. Vad gör den om man nyser? Faller av. Ja, precis. Kanske bra att allergiker. Trycker jag en gång här så hamnar jag i ett läge där apparna finns. Så den första appen är sökappen, där man kan söka i Google. Google for Webcoast. Nej, sådär. Det var en webcoast-träff, va?
Okej, Glass. Google for webcoast. Okej, Glass. Google for webcoast. Yes. Ska vi visa vad vi själva hade gjort för Ja, nu sa den att man inte varm det, men köp den. Okej. Vänta, nu ska jag tänka. Så. Även om man håller på med det här ett tag. Här är apparna. Precis. Det vi gjorde en app som där vi tänkte att man kan få lite hjälp med att bygga upp sina IKEA-möbler. Egentligen borde jag göra så här bara för att... Ja. Så vi har egentligen bara tagit instruktionerna från Billebokhyllan och har gjort en app av det. Jag tror att den är lite. För att se lite hur sker navigeringen och hur måste man göra anpassa bilder för att det ska funka och är det liksom vettigt att använda det på det här sättet. Hur stora måste bilderna vara för att det ska vara relevant och sådär. Men det är ett exempel på ett användningsområde. Man sitter med de här skruvarna bara hur sjutton så här. Man har själva bruksanvisningen någonstans som man så här, det går ju att överföra på ganska många olika. Kan du läsa QR-koden? Det är som man ansluter till trådlösa nätverk så måste man skapa en QR-kod där du anger namn och lösenord och så får man skanna in den. Det finns, man kan inte mata in lösenorden på något sätt. Mm. Yes. Kan du navigera fram och tillbaka med röst också? Nej, då är det så här att den första versionen här, vi tänkte ju att man skulle kunna göra det. Att man tar liksom, när man håller på att skriva ihop sin billigbokhylla och så säger man bara next och sådär. Men Google har inte öppnat upp Rust API för det. Det man kan göra är att man från den här skärmen, jag tror man kan göra så här. Okej, Glass. Hello, IKEA. Så jag känner ändå igen IKEA, så att säga. Överlag fungerar ju röststyrningen väldigt, väldigt bra. Mm. Den är ju bättre än Siri. Väldigt mycket bättre, skulle jag säga. När man säger IKEA, måste det vara IKEA. Testa. Säg det på svenska. Okej, Glass. Hello, IKEA. Hello, IKEA. Här ser ni också när Henrik vrider lite på huvudet så åker den här listan upp och ner. Så att det är ett sätt för Henrik att scrolla i den listan. Ja, så jag inte riktigt lyckas välja något. Nej, du kan inte välja men du kan scrolla och se vad som finns. Men man kan ju säga, alltså, ni får ju prova sen och ha dem på er och sådär. Men man försvinner ju bort ganska snabbt och liksom tittar på den här skärmen. Som är då en ganska pytteliten skärm i sitt synfält. Rent sådär mentalt. Så att det ställer lite krav på hur man designar för de här. Det är ganska stort.